Nej men gud. Oh my god. Hej. Hej. Oh my god. Vad kul att få träffa dig. Tack, samma. Vad fin du är. Gud, jag har hört så mycket. Ska vi gå och prata? Hur har du haft under de här dagarna då? Jo, men det har varit tufft att prata om det. Mm. Men det har varit jätteroligt också. Men du har inte berättat om det förut? Nej. Bara för mamma och pappa? Ja. Men nu när du har berättat om det och pratat om det några dagar, hur känner du då då? Alltså det känns faktiskt bättre. Det gör det? Mm. Jag känner mig inte ensam liksom. Nej. Att folk lyssnar. Ja, det är jätteviktigt att folk lyssnar. Det tycker jag är jätteskönt. Du tycker det är skönt? Mm. Har det varit så att du inte tycker att det är skönt? Ja, jag är livrädd vad folk kommer säga. För jag har ju ljugit för så många. För jag har ju berättat för alltså, hela min familj och jag har ju pratat om det. Jag vet inte om du har lyssnat på min podd. Jo. Ja. Och jag har aldrig mött någon som har sagt att jag är någon lögnare. Man förstår att det är något så fint med att öppna upp sig. Sen jag öppnade upp mig så har jag kommit alltså så otroligt långt. Och att känna sig lycklig och inspirerad och känna sig så här, åh vad kul jag har, är oftast en starkare känsla än ångesten när den väl finns där. Så att hitta någonting som man brinner för och som man tycker är kul och att hon öppnar upp sig nu, det är liksom det absolut största steget hon kan göra. Vad mår du annars bra? Vad tycker du är kul? Oj, att typ skådespela har jag alltid älskat. Ja. Och om du tänker på så här att du ska bli äldre, tänker du då att du vill bli skådespelare, att det är det som kanske... Alltså jag har typ slutat tänka på det. Mm. Jag ser typ inte framåt för att ångesten är så himla stark. Jag säger alltid att jag försöker se vem vill jag vara om 10 år. Det är liksom den jag ser upp till varje dag. Mm. Och det är självklart att jag har andra förebilder, men min största förebild är liksom mig själv. Jag tror det är viktigt kanske att hitta sin motivation och så här, våga må bra. Exakt, för det är det svåraste att våga. Och tycka att man är värd det. Ja. Du måste bara hitta dig själv också. Ja gud, det ska ju komma inifrån dig. Mm. När jag pratar med Kimberly så ser jag ju en underliggande ångest som finns där hela tiden. Men jag ser den riktiga Kimberly som liksom vill. Och som har ett driv i sig, som har liksom en styrka i sig att så här, jag har fått nog. Hon säger att det är viktigt att hitta ett intresse, att göra någonting som man brinner för. Och jag är ju en väldigt kreativ person och jag älskar inreda. Jag älskar att vara framför kameran, jag ska vara bakom kameran. Alltså, att hitta någonting som faktiskt motiverar mig, det var faktiskt jättemotiverande att prata med henne. Vill du se mer? Kanske se mer Sofias änglar på Dplay, då klickar ni här. Och där finns det andra bra serier och dokumentärer ni måste ta del av, väldigt bra grejer. Och vill ni ha fler sådana här klipp, då prenumererar ni på Kanal 5:s YouTube-kanal. Och då klickar ni här. Nej, klickar du där?